teknik har en glimrande dragningskraft. Den löser problem, öppnar upp världen, får saker att växa och förenar oss. Men på andra sidan ettor och nollor, digitalisering och trender, finns alltid människor, organisationer, verksamheter och företag som behöver lita på att allt fungerar. Som vill finna digital harmoni, känna stöd i med- och motgång och skapa lösningar som får dem att blomstra. Allt som behövs är en hjälpande hand. Kom närmare det som är viktigt, i vardagen och i framtiden. Oavsett om det handlar om att lägga en säker och stabil grund, få hjälp att utvecklas eller navigera rätt in i framtidens lösningar. Kom närmare med Nordens nya IT- och digitaliseringspartner. Välkommen till Nordlock.